Hemligheten kan vara nyckeln till din roman. Hur då, då? Det ska du få reda på i det här avsnittet. Men innan vi kör igång, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Och så vet du väl att det finns en länk här nere? Du kan bara klicka på den så kommer du åt alla tidigare avsnitt. Nu, hemligheter. Det går inte att prata om en roman utan att prata om vad som döljs i romanen. Hemligheter, det är romanförfattarens alkemi. Det är en guldgruva när du konstruerar din roman och när du jobbar med den, när du skapar dina scener. Varje akt tjänar på att ha någon form av koppling till hemligheter. Det kan ju vara så att läsaren hållits borta från någon information. Det kan vara så att någon karaktär döljer någonting för protagonisten och så vidare. Jag ska ta och ge dig tre exempel här nu på olika sätt du kan jobba med hemligheter. Dels olika sätt att dölja hemligheter, men också olika sätt att jobba dramaturgiskt med hemligheter och lite olika sätt att föra in hemligheter i berättelsen. Vi börjar med lite olika sätt att dölja saker och ting i din roman. Protagonisten kan dölja saker för andra. Protagonisten kan dölja saker för andra och för läsaren. Protagonisten kan dölja saker för sig själv, ja, förtränga dem. Andra kan dölja saker för protagonisten. Andra kan dölja saker för protagonisten och för läsaren. Andra kan dölja saker för sig själva och för läsaren, ja, förtränga dem. Och som jag sa kan hemligheter också få en stor inverkan på dramaturgi. Till exempel så här. Protagonisten kan redan från början vilja dölja för andra att hon har egoistiska avsikter. Protagonisten kan undan för undan inse hårresande saker om sig själv. Läsaren kan undan för undan inse att protagonisten inte talar sanning. Protagonisten kan plötsligt inse en sak om andra som får hela hennes verklighetsuppfattning att skaka till och leda romanen i en annan riktning. Läsaren kan plötsligt inse att protagonisten är en helt annan än den hon utgett sig för. Protagonisten kan undan för undan inse sanningen om en annan person. Och sen, som är hintade om, så kan du låta hemligheter dyka upp på olika sätt i din berättelse. Till exempel så här. De kan finnas med från början, som en överenskommelse mellan läsaren och protagonisten. Det vill säga, protagonisten är lite lurig gentemot andra i romanen. Någon annan karaktär i romanen är lite lurig från början och ska behandlas utifrån den kunskapen. De kan blottas undan för undan och dyka upp som vändpunkter och ta romanen i en ny riktning eller ge romanen ny energi. Ett av protagonistens projekt kan vara att ta reda på sanningen. Där fick du lite olika tips på hur du kan använda hemligheter i din roman. Men nu ska du få göra en övning. Fortsätt på texten här nere. Låt jaget försöka ta reda på hemligheten, men se till att det inte går för lätt. ”Vad roligt att du bjuder på restaurang, Ellie!” ”Ja”, sa jag. ”Men visste är det något du inte berättar för mig, mamma?” Mamma log, men det såg ut som ett stelt leende. ”Absolut inte”, sa hon. Hoppas att du härmed har insett hemlighetens kraft och lycka till med romanen!